varenda person borde ha en sån hemma. Både professionella och privata användare har jättemycket nytta av den här lilla manicken. Då du kan kolla ifall du har kall ras hemma, om fönstren släpper genom kall luft, om du har fukt i väggarna. Du kan kolla med den här kameran, jätteenkelt.